Och så kommer det en ung kvinna och hennes mamma och pappa och mormor. Och så är det med en psykolog också, utifrån. Och så säger de så här, ja Maria har ju borderline. Och så säger jag efter en stund, jag vet inte riktigt vad det är. Så kan vi prata om det på ett sätt så att det går att förstå vad ni menar med Maria. Och då reser sig mormor och pappa och psykologen och säger, nej men här kan vi inte vara. Vi måste vara någonstans där de vet någonting. Tack för att jag bjöds in, även om det är med lite dubbla känslor just nu. Jag säger tack. För det är också lite läskigt en stund att möta alldeles nya människor. Och att prata om saker som är viktiga för mig och för er. Om ni som undrar vilka namn som står här bak så ska jag passa på att säga att det saknas massor med namn. Men jag skrev upp några utav de tänkare eller förebilder och teoretiker, praktiker lika väl, som har haft en betydelse i mitt arbete. Och jag skrev också upp några av alla de familjehem vi jobbar med. Alla får inte plats. Det är de som, ja just det, de står också med förnamn och ett bara bokstav till efternamn. Sen skrev jag upp några av de människor som jag just nu arbetar med. Och de får bara en bokstav, för alla av dem är inte tillfrågade om jag får skriva deras namn. Och sen tänkte jag att jag behöver ju såklart också skriva mina kollegor på kontoret. Och där fick du vara med Ole också. Därför att Ole Larsen är våran, vad ska vi kalla det, konsulterande läkare. Jag tänker att det som jag skulle vilja att vi försökte uppehålla oss kring en del är det där som inte alltid är så lätt att fånga in. Det där som känns i kroppen. Det där som vi ganska ofta vet att det här är något viktigt, fast det är inte alltid enkelt att sätta ord på det. Och mitt bästa sätt att försöka förmedla det är att berätta om väldigt praktiska, konkreta situationer och händelser. Det blir nog ganska personligt det här, tror jag. Men jag tänker att det är viktigt att vi är personliga. När jag började studera på Socialhögskolan för nu länge sedan så minns jag att jag gjorde lite sådär uppror både i mig och, tror jag, också i klassrummet. När jag ifrågasatte att man delade upp i professionell och personlig och dessutom privat. Och jag minns att jag som en ung student tänkte, hur vet man när man är det ena och hur vet man när man är det andra? Och varför måste man dela upp liksom? Så där, tänkte jag. Därför det har en betydelse, tänker jag, för att på motsvarande sätt så delar vi in väldigt mycket annat i våra professionella arbeten. Både människor, men också, vad ska jag kalla det, olika liksom, vad heter det, symptom eller olika sätt som man uttrycker saker, så finns det en förkärlek att sätta ord på det ganska snabbt, fruktansvärt snabbt ibland, tycker jag. Jag hade tänkt börja med att referera några rader till den danske filosofen K.E. Lønstrup, som beskriver erfarenheten av, som han säger, att ha en annan människas liv i sin hand än stor.
Det betyder inte, säger Löfström, att det någonsin är möjligt eller försvarligt att överta den andres ansvar. Men eftersom vi människor är varandras värld och varandras öde, så skapas genom den spontana livsyttringen en möjlighet till det spontana mötet. Och jag är väldigt förtjust i Löfström. Jag har ganska nyss upptäckt honom. Men han har väldigt fina ord och begrepp för det jag tycker att jag är en del i mitt arbete. Jag syns att det är ett politiskt statement att vi vill förändra och vi vill gärna introducera något där är en annan retning, en annan måde att se på folk där är i krise. Der er behov for det, så jeg synes, det politiske statement, det synes jeg også er vigtigt. Den danske psykiatri i Danmark, ligesom i Sverige, har været ekstremt biomedicinsk de senere år. Hele den akademiske psykiatri er med monopoliseret af ekstremisme, altså ideen om, at patienter i psykiatrien er omvandrende hjernesygdom, og helt den åbne dialogs tilgang bygger på nogle andre grundpræmisser, så det er rigtigt, som Mark siger, at vi er i et politisk felt, skal vi finde os i, at alting bare skal effektiviseres, så vi skal behandles som ting, der bare skal igennem systemet. Der er mange, der ligesom begynder at indse, at vi hjælper ikke noget bare at opfatte folk som robotter eller maskiner. Jeg vil bare stikke imellem, for vi taler det på morgenmaden, just om Barbro Sandin, som under många år har varit min vägledare på danska, handledare. Och utifrån det du säger, hur hon så ofta har mötts när hon har beskrivit och berättat om sitt arbete med människor som var definierade som kronisk schizofren eller någon annan form av psykos. Och när Barbro tillsammans med sina kollegor, tillsammans med den människan det handlade om, kunde visa på att så här var inte fallet. Och den allra mest kände är ju Edgar Jonsson, som var Barbros första patient, så kallat, och som hade varit på Säters sjukhus 8 år inlagd när de träffades, Barbro och han. Men då sägs det ju om Edgar och väldigt många andra människor som Barbro arbetade med att egentligen var de inte schizofrena. Eller att allt borde på att det är Barbro Sandin som är så väldigt speciell. Så låt oss för Guds skull vara speciella. I så fall menar jag. Inden for de sidste 10-20 år er der sket det meget værdige, at en statistisk registrant er blevet gjort til et videnskabeligt bevis. Og derfor slås vi med blandt andet i Danmark, blandt andet som Sundhedsstyrelsens enorme bagstræb. De skal have evidens, men de vil ikke tillade at blive eksperimenteret. Jeg ved ikke, hvordan I har det i Sverige, men vi er ved at være ret trætte af det her. Jeg kan bare sige, at i Sverige skulle det vara helt omöjligt just nu att samla 160 människor som är samlade här. Det skulle kanske komma 30. När jag möter människor i Sverige så brukar jag prata om i Danmark, minsann. För jag tror att det är så. Det finns en mycket starkare rörelse i Danmark. Både bland människor som arbetar på olika ställen, men också ifrån människor som har en egen erfarenhet av att vara det vi kallar patient eller klient. Än vad som finns i Sverige. Nu känner jag mig inte jätteensam längre, jag gjorde det i början. Men ändå så skulle jag tycka det var fint om 5-6 personer av er skulle kunna sitta med här framme. Jag har jobbat sedan 1987. I en verksamhet i Göteborg som heter Familjevårdsstiftelsen. Och när vi startade den verksamheten så var det jag och en till då för tiden
ung socialarbetare. Vi hade av förklarliga skäl inte hunnit få jättemycket erfarenhet, men tillräckligt mycket erfarenhet för att ändå den här känslan liksom, det måste gå att göra på något annat sätt. Det måste vara möjligt att möta människor som har det riktigt svårt i sitt liv på ett annat sätt än det som var det vanliga inom psykiatrin vid den tiden i Göteborg. Och för den delen också på en hel del behandlingshem. Jag hade en erfarenhet av att ha jobbat några år i en kommunal verksamhet där så kallat vanliga familjer, familjehem kallar vi, plejefamiljer, tog emot människor hem i sina hem. Och jag gillade det väldigt mycket. Jag gillade väldigt mycket att så kallat vanliga människor väldigt bokstavligt öppnade sin dörr och sitt liv och sitt hem för en annan människa. Därför att det verkade som att det hände någonting som var bra. Framförallt för den människan som flyttade in i familjen, men också för familjehemmet. För de sa också sådana där saker som att det här är så himla häftigt, för jag börjar tänka på saker jag inte har tänkt på innan. Eller så sa man, det är så gott att ni kommer hit, jag och min arbetskamrat. Att ni kommer varannan vecka och frågar, hur har ni det? Det är fantastiskt egentligen. Och sen så tror jag att de också tyckte att det var häftigt att vara del av den gemenskapen som så sakteliga tog form, så att säga. Jag hade den erfarenheten med mig av att det fanns någonting som verkade vara viktigt i mötet mellan så kallat vanliga människor och den professionella världen. Så när vi skulle starta familjevårdsstiftelsen så var det utifrån en idé om att ta tillvara vanliga människors kunskap och egen erfarenhet och, vågar jag nu mer säga, det sa jag aldrig i början, deras kärlek faktiskt, eller deras solidaritet, eller deras jävla anamma liksom, på något sätt, som handlade också om att nej, men så här kan det väl inte vara liksom. Och när vi började jobba tillsammans, familjehemmen och jag och min arbetskamrat, så arbetade vi i början bara med vuxna människor som hade en lång vana av att vara i fängelse eller på institution eller på psykiatri. Och så såg vi vartefter att de människorna som var definierade som omöjliga och hopplösa faktiskt inte var det. Så det blev liksom någon sort som där triggade igång någonting väldigt, såklart. Vad är det som gör att så kallat vanliga människor klarar det som professionella människor inte har klarat av? Så när vi hade jobbat några år så fick vi en förfrågan om att också arbeta med en familj, mamma, pappa, litet barn. Och några år efter det även med unga människor. Så att nu för tiden så jobbar vi inte bara med vuxna människor utan också med familjer, föräldrar och deras barn som kommer till oss. Eller unga människor, 13, 14, 15, 16. Väldigt många som kommer till oss har många år haft diagnoser, psykiatriska och neuropsykiatriska diagnoser. Många människor kommer till oss med mycket medicin sedan många år tillbaka.
Och jag kan inte säga att det är så att det alltid går bra hos oss, såklart, för då hade vi fått Nobelpris eller så. Fast för Hollandres fortfarande väldigt ofta så är det så att det händer någonting annat. Och att människor kan sluta använda sin medicin. Det är de allra flesta som kommer till oss säger, det är ju att de vill bli som vanligt folk. Liksom. Inte för att det är så himla kul att vara som vanligt folk, vet ju vi som är som vanligt folk. Men jag tror att man menar att man, eller som en av mina tjejer sa en gång, jag skulle vilja vara en människa bland andra människor. Och det tror jag är gemensamt för alla som kommer. Och det måste vi ta på det allra största allvar. Vad i herrans namn är det som gör att jag håller på? Att vi håller på, liksom. Och då tänker jag att det måste ha att göra med att det är vid sidan av det svåra, så är det också alldeles fantastiskt att få vara en del mitt i livet med en rad olika människor. Som på en rad olika sätt brottas med mänskliga dilemman, kan man kalla det. Vem är jag? Vad är meningen med detta? Jag träffar en ung man just nu som, när han kom till mig så var det inte det vi talade om. För när vi åkades första gången för 3 år sedan så handlade hans liv väldigt mycket om att överhuvudtaget ta sig upp ur sin säng. Han hade inte varit i skolan på ett halvt år, tror jag. Och dessförinnan hade han varit i skolan några veckor. Och dessförinnan inte i skolan. Och han hade ganska mycket antidepressiv medicin. Och han beskrev sig själv som en deprimerad ung man. Och han, tror jag, brottades väldigt mycket med om det överhuvudtaget skulle finnas någon plats för honom. Och hur i herrans namn det skulle gå till för att han skulle stiga ur sin säng och gå till skolan. Och nu, när vi ses, så är det inte det vi talar om. För nu är det mer såna här. Vad ska vi kalla det? Existentiella eller mänskliga eller... Han slutar skolan, tar studenten om 3 månader. Han äter inte medicin sedan 2 år tillbaka. Och han har liksom en idé om vad han ska göra i sitt liv. Han är en av de absolut klokaste människor jag någonsin har träffat. Unga människor, så det är en glädje att ha fått träffa honom. Det var inte alltid lätt. Det var väldigt svårt till och med ibland när han kom till mig en gång i veckan. Och jag minns att jag tänkte när vi träffades, vad är det som gör att jag tror att detta ska bli bra? För det fanns ingenting, egentligen tänker jag, som pekade på det hållet. Ibland, i alla fall inte när det var som svårast. Och så tänkte jag att det fanns inget alternativ. Därför att alternativet till att tänka att det ska gå bra är att tänka att det ska inte gå bra. Och det kan man inte tänka om en, som han var då 16-årig pojke. Men jag tänker att det är en av anledningarna till att hålla på. Att man på betald arbetstid får vara del av människors liv och tankar och känslor och funderingar. En av mina arbetskamrater säger ibland, så säger han så här, jag skäms. Fast ibland tycker jag det är så himla tråkigt att träffa mina privata kompisar. För de samtalen är liksom inte hälften
så på riktigt som de samtalen som jag har med de människor som jag träffar i mitt arbete, säger hon. Och nu ska jag be att ni talar om vilka ni är och att ni pratar lite om så här långt, kan jag så? Jag heter Grete Thysen och jag är överläge på psykiatrisk afdeling i Svendborg. Och där har vi arbetat med att implementera åben dialog i vores psykiatrisk afdeling siden 2005. Jeg hedder Pernille, og jeg arbejder ikke i psykiatrien, men jeg har været patient og oplevet, hvad åben dialog har gjort, blandt andet med Grete. Jeg hedder Astrid Ejro, og jeg er arbejder med psykiatri i Odsad, hvor vi har arbejdet med åben dialog i en hel del år og laver det i samarbejde med behandlingspsykiatrien og kommunen af samarbejde omkring at udvikle den her form for dialogisk tilgang. Jeg hedder Bjarne Vind, arbejder i psykiatrien i Region Sjælland. I en enhed hedder enhed for brugerstyret psykiatri, men i Region Sjælland har igennem mange år været forskellige former for projekter med implementeret åben dialog forskellige vis. Vi er også i gang med at forsøge sådan at indkredse, hvad mener vi, når vi siger åben dialog, hvad betyder det, hvordan praktiseres det. Og et af de vigtige ting, det er måske det der med, at noget, man på engelsk kalder noget togetherness, eller samhørighed, at man er sammen om noget. Jeg føler, at det faktisk den der usikkerhed, som kan være, at når personalet også er usikre, så bliver man faktisk, eller der jeg er blevet mere tryg som patient, at der hvor det bliver planlagt inden, altså hvad der skal snakkes om, der sidder man som patient som den eneste, der ikke ved, hvad det handler om. På en måde så bliver man mere sårbar, og noget du også sagde personligt. Det går op for mig, hvor vigtigt det er at være usikker. Hvis jeg bliver for sikker, så hører jeg lidt, hvad den anden siger, fordi så lukker jeg af. När det där som vi vet är förknippat med väldigt mycket alltså engagemang, med en ansträngning, med en tre nätter som man inte sover för att man ligger och tänker på det som har hänt och hur ska det bli. Och när det förenklas för mycket och beskrivs som om det inte längre är människor det handlar om, det är då vi inte står ut, tror jag. Och det måste göra någonting åt, tänker jag. Eller det är viktigt. Det är viktigt för dem vi arbetar med, men det är också viktigt för oss själva. För att vi ska fortsätta ha lust och ork att hålla på, så att säga. Människor som kommer till familjevårdsstiftelsen, det var någon som frågade, kommer oftast för att bo i ett av våra familjehem under en tid. Och den tiden är ett år, kan man säga. Ibland blir det lite kortare och ibland blir det längre. Under tiden som Peter, kallar vi honom, bor i ett av våra familjehem, så är vi två stycken terapeuter, som vi kallas hos oss, som arbetar tillsammans med Peter och familjehemmet, Peters familj och andra viktiga människor. Och det finns en väldigt tydlig struktur som innebär att en av terapeuterna har mest ett ansvar eller så för familjehemmet och den andra för Peter. Ibland är det den personen som handleder, kallar vi det, vägleder familjehemmet, som har mest kontakt med Peters familj, och ibland är det terapeuten. Vem det är som har det ena och det andra beror lite på vem terapeuten är. Vem som känner sig manad. Vem som tycker att han eller hon har mest lust att göra det. Och som också tänker att man kan bidra mest.
Det är en oerhört viktig princip i vår verksamhet. En av våra viktigaste uppgifter är att skapa plats för de människor som vi har kontakt med. Och det är där som strukturen blir viktig. För om inte vi hade haft en struktur som säger att då och då träffar man dem och dem, så kanske man hade sett till att inte göra det. Familjehemmet träffar sin handledare en gång var 14:e dag, 14:e december. Och Peter träffar sin terapeut en gång i veckan eller var 14:e dag. Oftast på kontoret som vi kallar vårt hus. Och sen träffas alla som arbetar tillsammans minst en gång i månaden. Vi träffas alltid så snart vi kan om det skulle uppstå någon väldigt besvärlig situation. De som jobbar hos oss, eller vi som jobbar där, ger våra telefonnummer till både familjehemmen och oftast också människor som bor i familjehemmet. För vi har funnit ut att det är viktigt att vara tillgänglig. Framförallt därför att när man är tillgänglig så är det väldigt, väldigt sällan människor tar kontakt. Men att man vet att man kan. Att man inte måste vänta till måndag. Eller till morgonen eller så. Och det händer såklart att människor ringer på söndag kväll eller på julaftonsmorgon eller så. Men det är väldigt sällan, och på det stora hela så är det mycket, mycket bättre att man gör det direkt när det är riktigt svårt än att vänta, för då blir det nästan alltid svårare, är i alla fall min erfarenhet. Och tror jag också Open Dialogs erfarenhet, det är väl en av principerna med den här snabba kontakten. Sen försöker vi invitera människor som är viktiga, skola eller kompisar eller flickvän eller barn eller föräldrar eller så. När det är vuxna människor så klart att vuxna människor bestämmer över sig själva, så säger man att man inte vill att föräldrar ska vara med, så är heller inte föräldrar med. Men när det är unga människor så gör vi vad vi kan för att föräldrar ska vara med. Även om det är föräldrar som av någon anledning inte kan eller ska eller bör träffa sina barn, så kan någon av oss terapeuter ha kontakt med den föräldern. Och det verkar som att det är viktigt för den unga människan att veta att inte pappan eller mamman är alldeles lämnad ensam, så att säga. Sen har vi också kanske 5 år tillbaka eller så, en växande del i vår verksamhet. Det är människor som kommer till oss som inte bor i familjehem, men som kommer därför att man inte vill ha en psykiatrisk diagnos och man vill inte ha medicin, och man har hört att hos oss kan man få komma utan det. Och jag tror att man också har hört att vi försöker anpassa jobbet utifrån den människan som kommer. När jag frågar våra familjehem eller personal eller folket på kontoret eller människor som klienter vad det är som är viktigast eller vad man tycker är det som man har med sig hos oss, så svarar nära nog alla att det är upplevelsen av att man inte är alldeles ensam. Att det finns någon där. Igen, ett sånt här konstigt, icke-evidensbaserat begrepp. Att vara där är inte helt enkelt att bevisa, tror jag. Och ändå så vet vi, tror jag, upplevelsen av att någon annan är där i vårt liv när det behövs och när det är viktigt och när saker ställer på sin spets. Som vi alla vet som sitter här, att när vi delar vårt liv med en annan människa, så går det efter ett tag inte att inte visa sig. Och det går inte att inte på något sätt inbegripa sig själv.
Och det är ju såklart det som händer i familjehemmet. Att efter ett tag så kan man inte hålla fasaden. Och då träder ju människor fram. På gott och på ont. Och ibland så blir ju det... Så blir jag ju det konflikter. Och det blir jag väldigt ställt på sin spets ibland. Och det blir jag väldigt svårt ibland. Och det är väl kanske framförallt därför som jag och mina arbetskamrater finns med. För att i någon mån kunna hjälpa till och sätta ord på när det blir så där svårt. Eller hitta till eller så. Och därför är strukturen viktig. Därför träffas vi på de här liksom varannan tisdag, varje månad. Alltså. Och jag har sett så himla många gånger den här kraften i att människor visar sig, eller vad man ska kalla det. Och, så jag tänker att det väldigt mycket såklart har påverkat också mitt förhållningssätt i det terapeutiska rummet eller i arbetet. Och det betyder inte att jag alltid babblar på om mig själv eller hur jag mår eller har det eller så. Men det händer att jag berättar om min pappa till exempel som var väldigt mycket i psykiatrin när jag var barn. Det gör jag ibland när jag möter två pojkar som bor i ett av våra familjehem. Och som har den erfarenheten att båda deras föräldrar är i de allra flestas ögon inga speciellt bra föräldrar. De har liksom varit på institutioner och på psyk och så. Så ibland så berättar jag för dem, eller säger. Det känner jag igen när min pappa. För att jag tänker att jag genom att göra det framförallt visar dem att det finns någonting där framme som inte är detsamma som det de är just nu. Sen är också min erfarenhet att de allra flesta människor, vare sig man kallas klient eller inte, har en förmåga att säga ifrån om inte det man säger eller gör är så bra, under förutsättning att det är tillåtet att göra det, under förutsättning att det finns en tillräcklig tillit, under förutsättning att man liksom inte ögonblickligen blir straffad för det eller på något annat sätt, så gör människor det. I alla fall säger folk till mig. Det var inte så länge sedan jag träffade en ung kvinna som till exempel sa till mig ganska snabbt att men nu var det väl inte för att prata om dig vi var här. För då sa jag någonting om mig själv. Och jag tyckte det var pittelite fast hon tyckte att det tog hennes plats. Liksom. Men då sa hon det. Och jag menar, ja. Ole, ska jag säga något mer om strukturen som jag har glömt? Du ska måske nævne det her månedsmøde, hvor alle kommer sammen. Ja, just det. Du har sagt det, men det var 14. dag, og du er hver især, og så køber I det hele i rum, og så køber I det i rum i organisationen også. Ja, just det. En helg på hösten och en helg på våren så ses alla familjehem och vi på kontoret. Inte tillsammans med människor som bor i familjehemmet. Ännu i alla fall. Det kan hända att det blir så, men ännu är det inte så. Och det är samma med det, det är inte alldeles enkelt att exakt beskriva vad är det som sker där. Men det finns en vits i att träffa varandra. Vi kallar ju på ett sätt att jobba ibland för det utvidgade terapirummet. Och det kom sig av att vi inte riktigt visste vad vi skulle, att vi inte riktigt tyckte att det var familjevård som vi liksom höll på med. Men vi tyckte heller inte att det riktigt var psykoterapi.
Framför allt tyckte inte psykoterapeuterna att det vi gjorde var psykoterapi. Men jag tror att det har spelat en roll att vi inte riktigt självklart passade in liksom varken där eller där från början på något sätt. Det finns bra saker med det, tänker jag. För då måste man, eller måste, men då finns en möjlighet i alla fall att liksom undersöka lite vidare var man ska passa in och var man hör till och så. Det var så himla mycket prat när vi kom in. Skulle inte några av er som pratade så jättemycket kunna komma fram här och sätta er och berätta vad ni pratade om? Och det får gärna handla om dagen så här långt, men om det handlar om något annat viktigt så pratar man om det. Jag är Ole. Jag är en glad pensionist. Kun gör det jag har lust till som att sitta här. Jag har tidigare arbetat som psykiater och vill ändå under de här åren. Jeg hedder Karen Bak, og ja, psykiatrioverlever aktivist. Jeg var medlem af regeringens psykiatriudvalg, som jo bare stod med en rapport for et halvt års tid siden, og som det lykkedes at få en del anbefalinger med om at fremme den åben dialogs tilgang. Men som jeg også sagde indledningsvis, så står vi også i et badested, fordi der er mange ting, der presser på i udviklingen af hjemmelæg, effektivisere et pakkeforløb, accelereret patientforløb i psykiatri, og alle de der ting, de taler imod og arbejder mere dialogisk og humanistisk. Jeg hedder Grete Bertel. Jeg er ansat som projektleder i Region Sjælland i et lille nyt projekt. Vi er ved at opstarte et ambulant akutteam. Jeg hedder Line, og jeg er forstander i Olia. Jeg tænkte, at invitationen var på at snakke om noget af det, vi havde talt om i frokosten eller lige før vi startede. Men lad os lige præsentere os færdigt også. Ja, jeg hedder Olga. Efter jeg blev stemplet som skizofren, valgte jeg at blive psykolog, så det er jeg i dag. Jeg er arbejdet på Slotsbillet, og lige startede mit eget lille terapibiks. Det, jeg blev så optaget af, det var det, du talte om omkring tilgængelighed. Fordi jeg synes, at det er noget, der fylder rigtig meget i vores verden, hvor at alting skal visiteres. Man kan ikke komme ind i nogle butikker, før man har været igennem, jeg ved ikke, hvor mange lange forløb. Det er simpelthen noget bøvl. Og nu, hvor at vi så er i gang med at lave de her lille akutteam oppe i Odsherred, hvor vi tænker, at tasken er lav, og der er højt til loftet, og alle kan bare ringe, komme ind i butikken, eller vi tager ud til dem, hvis der er nogen, der lige pludselig får det svært. Og det er uanset, hvad der er årsagen om mand. Det kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt mere med jer om, hvordan kan vi gøre noget ved det? Hvordan kan vi lave nogle flere muligheder for netop det med tilgængelighed og åbenhed, hurtig indsats, som der også står i de syv principper? Jeg vil meget anbefale, hvis man ikke har set filmen om familieoverstiftet, at man stifter bekendtskab, men den hedder Eden Holmes, findes med dansk teksten. Altså, man oplever så nogle meget ægte relationer, der er blevet skabt igennem året. Og så den holdning, altså hvor jeg siger, vi har aldrig nogensinde haft brug for at lære noget om psykiatriske diagnoser, og vi har umiddelbart mødt folk, der får store mængder psykofarmaka, men den holdning, det kan da ikke være sundt. I den holdning er vi jo mange andre, der har haft det meget om. Det er sjældent, man møder nogen, der sådan praktiserer den. Vi er faktisk også nødt til at gå politisk. Vi har et system, et meget, meget dominerende paradigme, der siger, at der er kun én forklaring og én løsningsmodel. Og den er i krise, men den dominerer utrolig meget, den her bio-bio-bio-model. Selvom man gerne vil sige officielt en biopsykosocial. Jeg tænker, at for eksempel jeg havde et glimrende netværk, inden jeg fik mit stempel. Og på grund af et system, som kan definere og omdefinere en, og tvinge en ind i en definition, en ny rolle, som er en marginaliseret rolle. Jeg kan godt forstå, at mit netværk ikke kunne holde til det. De blev også mødt med et meget, meget trist fremtid. Så derfor tænker jeg, at det er politisk at have åben dialog.
eller hvad for noget af de principper der i fremtidens psykiatri. Det synes jeg er en af de vigtigste ting, og jeg tænker en af de vigtigste ting, som kan ske, som jeg også hører, I gør rigtig meget, det er, at åben dialog er for den allerførste ting, man gør. Det flytter den iboende problem. Altså, vi har altid problemet ligger hos en person, og vi flytter den ud, og det er blandt os. Det er relationerne, og så giver det rigtig, rigtig meget mening, synes jeg, det I gør med at fokusere på relationerne. Fordi det er klart, der er ikke nogen her, der trives i ensomheden om det. Så det er en vej fra. Altså, er den politiske dimension, der er vigtig, det er, fordi den kan gøre det svært at trækkes. Fordi det handler om virkelige mennesker, der møder hinanden som virkelige mennesker. Ja. Det kan man også gøre i andre systemer, men hvis det man skal tænke på er, at jeg skal ud og fylde skema i, så er det svært at have overskud til at mødes med virkelige mennesker. Så det er. Men med det her med at indse rent praktisk, i det med den professionelle rolle, jeg har også været et menneske inde i også. Yes, jeg arbejder til langt i Laplandsvængende psykiatri, hvor jeg tager til telefonen og folk og andet. Men fire ringer til mig sådan jævnligt, et par gange om ugen måske, som er spærret inde i Viborg, fordi han har fået en behandlingsdom. Han var for år siden indlagt psykotisk på en lukket afdeling, og kom til efter 5 års skub lidt til en sygeplejerske og sige noget ring til personalet. Og nu har han fået en behandlingsdom på ubestemt tid, og lægen af det færd dommen har bestemt, at han har skrevet i journalen, at han har fået det farligt, og har nu spærret ham inde på en lukket afdeling. Og da jeg vil godt lige helt sige, at 3-4.000 mennesker nu, der har en behandlingsdom her i landet, og man er fuldstændig overladt til tilfældigheder og en tilfældig overlægges for godt befinde. Der er noget magt i systemet, som vi er op imod, og som mange slås med, fordi han bliver altså ikke opfattet som menneske, han bliver opfattet som person, der har fået en diagnose, der er blevet stemt som farlig. Han har aldrig nogensinde været voldelig over for noget menneske ved andre steder, end en enkelt gang på en lukket afdeling med psykiatri, man skal få ham lige stemt. Og det, der sådan bekymrer mig meget, det er, hvordan får vi menneskeligt gjort hele det system, som jeg trods alt bliver fylder mest, altså når vi ser sådan på, hvor bruger man de mange penge og hvor er de mange ressourcer. Jeg tror, at vi har lavet en grundlæggende fejl inden for psykiatrien og forsøgt at efterligne en sygdomsparadigme. Det er det ikke. Det er menneskelig almindelig relation, det er traumatisk, der er rigtig mange ting, men der er ikke noget evidens overhovedet på noget sygdomsting, men alligevel bliver den defineret til det. Så plötsligt så var det så att vi satt och pratade om narcissistisk, borderline, DAMP, som ju bara fanns i Sverige. Det är väldigt intressant, som parentes. Men i Sverige hade vi DAMP, det som sen blev ADD och ADHD och allt vad det heter. Och vi började prata på detta sätt. Jag minns, det var flera stycken sådana episoder när vi hade varit ute och träffat familjehem eller så. Och så sa mannen eller kvinnan i familjen, men vad säger du? Eller vad betyder detta? Eller vad är det här då liksom? Som gjorde dels att vi började tänka att det är väldigt märkligt att använda ord och begrepp som vi inte vet alls vad det är. Att vi inte visste vad det betyder. Men vi märkte, och det var värre tror jag, eller det var väldigt mycket värre, så märkte vi att vi faktiskt genom språket började fjärma oss från de människor som kom till vår verksamhet och bodde ett tag. Jag gillade det ett tag och kunde de där begreppen. Liksom. För det var också saker jag hade lärt mig och det kändes att jag fick lite status på det sättet på något vis. Och att man kunde förstå att jag hade gått en utbildning och som man faktiskt inte kan förstå idag. Nej, men egentligen kan man inte det. Därför att det som vi pratar om här idag, det är kunskap som människor har haft i tusentals år. Att människor är viktiga för varandra, att relationer är viktiga, att det är viktigt att man lyssnar,
att det är viktigt att man, det är liksom det som hela civilisationen är uppbyggd på. Och ibland så känns det lite pinsamt, tycker jag. Att det är det som är min profession på något vis. Är ni med vad jag säger? Och speciellt när vi var klara. Så var det lite gott också ibland att kunna säga det. Därför att det kunde ge ett intryck av att jag kunde någonting som jag inte kunde innan. Och jag kommer ihåg att den här historien har en del av er redan hört. På första besöket hos oss, nybesök kallar vi det. Och så kommer människor och så sitter vi ner och står och talar. Hur kommer det sig att du kommer hit och vad kan vi hjälpa till med och vilka är vi? Och så kommer det en ung kvinna och hennes mamma och pappa och mormor. Och så är det med en psykolog också, utifrån. Och så säger de så här, ja Maria har ju borderline. Och så säger jag efter en stund, jag vet inte riktigt vad det är. Så kan vi prata om det på ett sätt så att det går att förstå vad ni menar med Maria. Och då reser sig mormor och pappa och psykologen och säger, nej men här kan vi inte vara. Vi måste vara någonstans där de vet någonting. Och det kan, alltså det är en liten rolig historia, men det är ju också ett allvar i det. Alltså det är det här som är så svårt. Hur ska vi prata istället för att använda de här begreppen som gör att människor tror att vi vet någonting som vi inte vet? Alltså jag tänker att vi måste hitta ett annat sätt att beskriva och prata och handla. Så att människor ändå känner att man får ett förtroende för att komma till oss. Därför att annars behöver man inte komma. Och jag tackar så mycket för mig så här idag. Yeah.